Man gör sig då inte verkligt gör någon överdrift om man nu påstår att herrarna, att det svänger de herrarna här inte. Tack för det. Den här lilla idén att tussa ihop er två, det föddes sagt genom ett radioprogram som, ja, det var väl Gnesta-Kalle som gjorde med er för lite. Det var det, Södertälje, New York. Södertälje, New York, eller ja. Har ni spelat tillsammans förut innan det? Ja, 20 år tillbaka med Andrew Walter. Vi gjorde en tango på en radioprogram. Ja, det var en bit. Ja, ja, Hasse, ikväll i Nygammalt i morgonbitti så ska du ringa, eller får du samtal från hela Sveriges avlånga land. Jag hoppas det. Jag tror att du kommer få mycket beröm då. Tror att det blir något snack om det här? Ja, hörru, du, man hoppas ju få lite dragspelsälskare på tråden. Ja, det gör det. Och det är ju så bra med Nygammalt att det kolliderar inte med mitt program. Nej, det gör... Jag kan ju med gott samvete göra reklam för Nygammalt. Ja, vad bra. Det gör det gärna, hörru. Ja. Jaha, det var, vad var det för någonting ni spelade? Att det var samma, ja, det först var det Cachita heter den. Ja. Sen var det någonting som heter Orfeo Negro. Det var samma med den. Mm. Och sen spelade vi El Cumbanchero. Jamen, och nu Walter ska det bli... Nu ska vi spela en tango potpourri som heter Media Luz, Adios Machachos och... Jag kysser er hand, madame. Oh, jag ber.